Det är ganska roligt. Mm. Du hoppar till sista banan på första världen. Aj! Det är ganska svårt som du säger. Kan du berätta, vad är det som händer? Ja, men man blir göra då plusmaster. Ja, du ser. Han med hånden där. Det är ganska svårt för du måste göra väghoppet. Riktigt. Men han tycker om det blir skadad om det står för länge där. Så kolla. Kan man inte hoppa över eller något sånt. Jag måste hoppa in och hoppa till. Okej, det här är lite svårt. Men det är faktiskt lättare än där vi vill hoppa. Någonstans. Okej, de är lite bästa. De trillar ner där när de har rört vid dem. Ja, det är faktiskt nästan innan jag har rört vid dem. När jag är nära. Det verkar lite fuskigt från spelet. Okej, drrrr! Ah! Ja, det ser han sticker igenom väggen. Shit. Det är det som är det svåraste. Wow! Vad händer där? Har du en checkpoint där? Det får börja. Ding! Nu måste jag bygga upp där. Man okej, kör då! Men vill inte. På knappen. Nej, jag får inte henne. Man får inte klättra så. Så måste jag bygga. Oj, oj, oj. Det gick, men nu ligger du risigt till här. Han är ju så nära. Jag är inte nära, du ser inte han. Okej. Okay. Det gick. Ja, äntligen. Okej, jag klarade bort. Nej! Okej, nu har jag klarat det. Au! Det är ont i huvudet. Yippie! Yay! Jag har inte klarat 100, vad knasigt. En stjärna. Vad knasigt, jätte. Ah, nu måste